37 eller 31 och 50. Funktionen, undersök funktionen. Vi ska undersöka den. Y är lika med 2x upphöjt till 3. Så tar vi 24x. Och därmed 8. Med derivata. Och bestäm största och minsta värde i intervallet. X är större än eller lika med negativ 3. Men mindre eller lika med 5. Den som vi ska göra. Men vi måste ha derivatan först. Y prim är lika med 6x. Subtraher med 24. Om vi gör den till 0. 6x minus 24 är lika med 0. Och därmed. Oj. X squared ska det vara där. 6x squared. Ja. Kvadrat. 6x i kvadrat. Förlåt. Det blev engelska istället. 24. 24 där. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 6x upphöjt till 2 är lika med 24. Dividerar med 6. Det blev ofokuserat där. 4 där. Tar vi rutan ur. Tar vi rutan ur så har vi x är lika med positiv negativ 2. Så har vi många att testa. I av negativ 3, i av negativ 2, i av 2 och sen i av 5. De fyra ska vi testa. Så när 2 multiplicerar med negativ 3 och upphöjt till 3, subtraherar med 24 multiplicerar med negativ 3 plus 8 är lika med 1. Jag ska använda min miniräknare. Det får ni göra det själva också. Ni kan räkna den som jag har skrivit där. 2 multiplicerar med negativ 27. Minus 24 multiplicerar med negativ 3 plus 8. Det är 26. Och då 2 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 3. Så tar jag med 24 multiplicerar med negativ 2. Plus 8 är lika med. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 8. Minus, eller plus 48 så har vi plus 8. Så är det 40. Så har vi positiv 2. Multiplicera med 2 upphöjt till 3. Så tar jag med 24 multiplicera med 2. Och därmed 8. Så har vi 8, 16. Så tar jag med 48 plus 8. Så det är negativ 24. I 5 så har vi 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 3, så tar jag med 24 multiplicerar med 5 plus 8 är lika med 250. Det här är 5 upphöjt till 3 är 125. Multiplicerar med 2 är 250. Minus 24 gånger 5 plus 8. 138. Så vår minsta värde. Är negativ 24. Vår största värde. Är 138.